Jag vet inte fan vad jag ska göra. Alltså jag kommer ju behöva sitta nu, ligga i tältet säkert hela dagen. Alltså in på natten, jag kommer inte få upp en enda jävla eld heller. Så jag ska alltså ut i skogen i 5 dagar. Och varför? Det är för egentligen lite socialt experiment. Vad som ingår då är just att den här grejen då, vilket är till och med ett samtal precis nu eller något meddelande, att vi alltid har de här på oss liksom. Det här är ju alltid runt omkring oss. 90% av mänsklighetens liksom, historia är ju liksom utan någon typ av el. Utan komma ifrån det här och bara överleva på liksom, det som vi egentligen har överlevt liksom, med. Kommer det vara jobbigt att vara borta en vecka från din flickvän? Ja, det är en vecka tror jag inte är så farligt i alla fall. Och se lite liksom, vad vi har tappat och varför skogen är för att sitta med isolerad plats. Och det handlar lite mer om att liksom, komma tillbaka till sina rötter skulle jag säga. Lite ångor har man nog liksom djupt inne liksom, när man känner lite så här dagtryck så att säga. Nu är det också precis början av det också, så det är liksom, man vet vad som väntar. Det finns ingenting man kan fly från nu är man liksom fast här, så det blir inte verkligare än så här. Vad tror du din flickvän gör där hemma? Svårt att säga nu, jag vet inte hur klockan är. Jag tror klockan är typ, var det 1 eller 2. Så hon har pluggat nu någonstans i Alto, så inte hemma än. Jag ser nog inte fram emot att möta främlingar här ute i skogen. Jag tror att möta någon liksom främling inne i stan är fine. Liksom man är inne i stan, men här ute är det så här, det känns så farligare på något sätt. Så det är så här, man är ensam, isolerad. Vad som helst kan hända. Det kan ju vara trevligt också vid sällskap. Ja, men det känns stelt på något sätt. Men jag har kniv och yxa, så jag överlever nog om det kommer då. Jag har inte varit där 24 timmar, så jag skulle ändå inte säga att jag har så mycket tankar om det här. Liksom, det känns bara som jag är ute i skogen nu på typ utflykt.
Så att det är helt sjunkit in ännu i alla fall. Jag tror sen när natten kommer in eller mörkret kommer in, det är då fan tankarna kommer börja starta. För det är då jag inte kan göra någonting med liksom. Utan då är jag bara ensam här i mörkret. Ja, den här dagen verkar ändå vara liksom ganska dra sig mot sitt slut. Det som är kvar är väl egentligen liksom bara mörkret. Överleva den delen. Men jag har nog ved så att det räcker så där så att jag fixar nog det. Sen är det en ny dag imorgon och får väl se hur jag mår då. Jag tror nog första natten nu är liksom det som är mest läskigast kanske. Läskigt men liksom. Det är det som är okänt ännu för mig. Jag vet ännu inte hur det kommer bli. Tror du att det kommer krypa fram några tankar mot kvällen? Ja, jag tror det. Sen när jag stirrar in i elden liksom, blir hypnotiserad av den så då kommer det fram någonting. Ja, helt okej faktiskt. Alltså, sovsäcken var nog helt varm. Men det var nog jävla läskigt att sova ända ensam på natten. Alltså, det är så här ljud, varenda litet ljud man hör var man så här. Och jag tror det kom något ljud och började liksom leta i maten eller någonting. Eller så här, några råttor eller någonting. Men det var så här, ändå så här fett creepy att höra liksom något som håller på när man sover. Och sen ni får se sen vad som hände på natten. Ni får kolla. Det är helt fucked. Alltså mitt på natten, jag vet inte när, alltså när jag var liksom sov så vaknade jag just av att det så här knakar liksom låter av ett träd. Och då fattar man att något kommer ramla typ. Men jag visste inte hur nära eller långt borta det var jag inne i tältet, så jag trodde fan om det ramlar på mig fan jag är körd. Så liksom det hörde helt bara och sen var det liksom först på morgonen vågade jag kolla ut och se vad som hade ramlat i alla fall. Inte kolla ut på natten i alla fall. Fy fan. Det är fan svårt det när man inte vet klockan och det är mörkt. Jag tror jag ungefär visste, för när det är som mörkast liksom första gången, då vet man då ungefär klockan typ 6. Och sen efter det är det ju omöjligt att veta. Det är tyst och stilla. Nu får man lite ändå liksom ett lugn. Jag har inte alls tänkt liksom på, ska jag säga, alltså på mobilen på det sättet som liksom sociala medier då. YouTube och allt möjligt liksom, det är helt liksom, jag oroar mig inte över det eftersom att jag har så mycket annat att tänka på nu. Har du känt att du skulle vilja avsluta? Känt att du hade fått hemlängtan? Hemlängtan fick jag nog när det blev mörkt. Jag tror jag kommer få det idag igen också när det blir mörkt. Alltså det är ju ändå bara skogen liksom. Det är ju inte borde det vara så speciellt att man får ut i skogen egentligen. Det är ju liksom, det tillhör ju ändå hela, alltså där vi bor ska jag säga. Vi bor ju i Finland, det finns ju bara skogen. Ja, men man bor ju ändå liksom i städer. Alltså om man tänker så här, i alla fall stadsbor ska jag säga. Jag vet inte. Men så att man säger så här, jag ska ut i skogen ett par dagar, det känns ju inte så här, folk bara, shit. Borde det egentligen inte vara liksom en normal grej att göra. Jag tänker för det är ändå liksom vart vi kommer ifrån. Jag vet inte fan vad jag ska göra. Alltså jag kommer ju behöva sitta nu, ligga i tältet säkert hela dagen. Alltså in på natten, jag kommer inte få upp en enda jävla eld heller.
idag blir det ingenting gjort alls. Det blir fan, alltså jag vet inte hur jag ska klara av idag. Det är klart, det är typiskt att när man är just i mitten av utmaningen så blir det som fittigast liksom. Det är inte sista dagen när man åker hem eller första dagen när allting är liksom ändå nytt. Utan det ska vara just när det är som jobbigast också i psyket så är det jobbigast liksom. Utomhus också. Maten jag får käka idag kommer ju vara kall. Alltså jag tänkte laga kaffe och skit. Men jag tror det där tältet stod att man inte ska ha eld eller någon grej i närheten av den så att det kan bli att jag inte ens kan göra det alltså. Eller jag ska försöka se om jag kan få något. Kom det några tankar upp när du hamnar sitta där inne bara? Hur skönt det blir sen att komma hem och sådär ändå. Att hitta någonting och sysselsätta sig med. Liksom att det är ändå liksom att det är ändå en jävla bra grej som, som finns. Att det är ju bra att kunna ha en stund och tänka själv. Men ändå att ha någonting att sysselsätta sig med. Liksom, det är ändå viktigt. Så jag inte tycker att det här med att folk klagar på det. Att vi alltid håller på med någonting annat. Det är liksom ändå, det finns ju ändå ett värde i det också. Att kunna sysselsätta sig. För sen när man inte kan göra det så går man ju helt galen liksom. Sen kanske det är för att man alltid gör någonting. Så att det kanske, jag vet inte. Jag tycker nog jag är ganska nöjd med mig själv. Det kanske, jag vet inte om det är bra eller dåligt men. Det är jävla svårt att vara ensam i längre stunder. Man klarar ju av en dag eller sådär. Och är man hemma så har man ju alltid någonting just som en tv eller data så där också för att distrahera sig med. Men just när man inte har någonting alls och bara sig själv på det sättet så det blir en helt annan nivå av ensamhet. Det är ju bara ens egna tankar liksom, det finns inget annat. Jag tror det krävs mindre att göra en lycklig här ute i skogen. Det krävs liksom bara en eld, så är man glad. Skulle du säga att du har förankrat din personlighet i fysiska saker? Eller känner du att du är samma människa här och nu när du är så här avskalad? Jag skulle nog vilja hoppas det i alla fall att jag är det. Men vill jag gärna tro att det är samma människa fast jag inte har liksom alla de här objekten liksom runt omkring mig. Det har man väntat på att höra på fan 5 dagar. Vill du ha? Absolut. Det är också, man ska ju dela det med andra. Det är inte samma sak ensam heller. Tack. Alltså, när jag ska ta ut O'boy då idag på morgonen så såg det ut så här liksom. De här käkade igenom fan allt. Fan, de fick nog säga en rejäl sockerkick. Bössen alltså? Ja. Jag kom hit för att ta reda på vad vi tappat. Vad elen fått oss att förlora. Men vad jag insåg var hur mycket vi har vunnit. Elen är en lyx vi förtjänar. En lyx människan kämpat för.
Men vad vi inte får glömma är att i slutändan så är det också bara en lyx. Den får inte bestämma vilka vi är, vilka vi var. Däremellan måste vi hitta balans. Vilka vi var före och vilka vi var efter. Vi får inte tappa kontakt med naturen. Därifrån är våra rötter. Havet och skogen. För vart vi än är och vad vi än tror oss vara så är det en sak som består. Naturen är modern till oss alla. Moikka, mitä teille? Moi moi. 3 cheeseburgeri ja tommonen nugget, 4 nuggetia chili dippin kanssa. Jes, jotain juotavaa näiden kanssa? Ei kiitos. Oliko siinä kaikki? Joo, kyllä. 60 eka luukkuu. Okei. Sen ifrån bara. Kiitos. I love capitalism.